ett hus. Allting börjar med ett hus. Mitt första hus låg i Bollnäs, alldeles intill kyrkan. Många pusselbitar faller på plats när man blir äldre. Man börjar skönja mönster, trådar, sammanhang. Det blir lättare att se den större bilden, den som döljer sig under den iakttagbara ytan, under den allmänt vedertagna bildens lackerade finish. Djupt under. Med årens befrielse från den värsta barlasten av illusioner tror man sig se sanningen med stort S. Men sanningen är en bedräglig huldra som jäckande försvinner bakom närmsta träd och strax framträder i en ny skepnad. Föränderlighet är hennes väsen. Trolöshet, hennes kännemärke. Allting börjar med ett hus. Det där huset i Bollnäs, alldeles intill kyrkan, det låg där, men det exproprierades och revs på 1950-talet. Den begynnande bilismen var ett faktum och vägen skulle fram. Rivningen var ett nidingsdåd, ett av de tusentals och åter tusentals brott som har begåtts mot svenska städer. Jag har sörjt rivningen i hela mitt liv. Det var mormor som ägde huset. Det var stort och rymde 8 lägenheter. Morfar hade köpt huset 1935 som en investering. Mormor bodde i en av lägenheterna sedan hon blev änka 3 år innan jag föddes. Mina föräldrar och jag bodde i en lägenhet och min moster och morbror i en. Alla lägenheter hade trägolv, högt i tak och kakelugnar och luktade gott av trä och vedeldade brasor. Sånt är eftertraktat nu, men då betydde det mest ett evigt slit med vedhuggning och eldning. Det var före centralvärmens tid. I mitt minne är mormors hus i Säversta det vackraste av alla hus, med färgat glas i ytterdörrarnas fönsterrutor, som i ett kaleidoskop. Och så den breda, svängda trappan upp till övervåningen. Trappräcket var en skönhetsupplevelse i sig med konstrikt svarvade balustrar. Jag kan höra knarret i trägolven, den sprakande elden i kakelugnen och känna den friska goda doften av björkved. Indraget rinnande vatten var en lyx på 1940-talet. Till och med den gemensamma toaletten ute på Svalen hade ett kulturvärde med träsits och överspolning med kedja och porslinshandtag som man skulle dra i för att utlösa ett Niagarafall.
Jag kan ha fel, men jag vill minnas att sitsen var gjord av ek med sin typiska ådring. I så fall ett snäpp finare än vanliga plebejiska sitsar av furu. Toalettpappret bestod av små, glatta ark som var helt odugliga för sin uppgift. Och glasverandorna. Men när jag tittar på bilderna ser jag att minnet har lurat mig. Där finns inga glasverandor. Kanske är det de vackra fönstren med handblåst glas jag minns. Varje juldagsmorgon skimrade de magiskt när moster tände levande ljus som speglade sig i glaset medan bjällrorna pinglade på hästskjutsarna med julottebesökare till kyrkan strax intill. Det är ett barns minnen och därför med nödvändighet vackra. Ett av de första husen i min släkt som jag känner till är torpet Stormyra vid sjön Rossen långt in i Järvsus finskogar. Det byggdes 1887 av min mormors far, Olof Johansson Lind, som första bostad för honom och hans brud, Helena Andersdotter. De hade inget vatten mer än det som fanns i sjön. Värme måste de skapa själva genom att hugga, torka, bära och elda med ved. Olof och Helena fick 9 barn, av vilka 8 nådde vuxen ålder. Min mormor var nummer 5 i syskonskaran, född 1896. Vi som föddes i mitten av 1900-talet har upplevt en utveckling utan motstycke. Nu när perioden av alla tecken att döma går mot sitt slut kan vi se att vi har levt i en lycklig parentes i historien. Vi har rest oss ur fattigdom och armod, fått botemedel mot svåra folksjukdomar som tuberkulos och polio, gått från okunnighet till utbildning för alla. Från hög barnadödlighet till barnavårdscentraler och vaccinationsprogram. 100 år tillbaka är Sverige ett brutalt klassamhälle med avgrundsdjupa klyftor mellan rik och fattig, mellan utbildad och outbildad, mellan män och kvinnor. Stora delar av befolkningen lever i smuts, svält och armod. Vanliga barnsjukdomar skördar tusentals liv. Tuberkulosen härjar i trångboddhetens skiffen och tar både barns och vuxnas liv. Kvinnor dör i barnsäng och köksbordsaborter. Barn som föds utanför äktenskapet kallas oäkta och oönskade barn mördas i tusental av änglamakerskor, men också av sina egna föräldrar. Alkoholmissbruket dränker landet i sprit och misär. Lön för arbete betalas ofta i form av brännvin och mängder av svenska män super ihjäl sig. Den framväxande industrialismen har påbörjat omvandlingen av Sverige från jordbrukarsamhälle till industrination. Samtidigt som en ny egendomslös underklass av arbetare utan medborgerliga rättigheter växer fram. Vi har sett vårt land omvandlas från jordbrukarsamhällets hårda kroppsliga slit och nöd till industrialism och välstånd och informationssamhälle. Från ett utpräglat klassamhälle till det som kallas jämlikhet och rättigheter
för alla. Få länder kan uppvisa en sån hisnande utveckling under det gångna seklet som Sverige. Har utvecklingen haft ett pris? Självklart. Men hur ser priset ut? Det funderar jag ofta på. Sent i livet börjar trådarna löpa ihop och bli synliga. Jag letar mig tillbaka, vill se ursprung och sammanhang. Vrider och vänder på minnen och bilder, sånt som jag vet och sånt som jag vill veta och försöka förstå. Förfädernas historia är min historia. Vi föds inte i ett vakuum, vi föds in i ett geografiskt, socialt, kulturellt, språkligt och ekonomiskt sammanhang. Mina rötter utgörs av hälsingska bönder. Nu är de allesammans döda och det finns ingen att fråga längre. Jag är hänvisad till mina egna minnen och sparade bilder och dokument. Omvandlingen från jordbrukarsamhälle till industrisamhälle förändrade Sverige totalt. Det var som om en jätte hade gripit tag i en gipsmodell av landet, brutit sönder den i små bitar och kastat bitarna omkring sig, huller om buller. Familjestrukturer, bygder och släktsammanhållning bröts upp och splittrades. Folk kunde inte längre försörja sig på att arbeta med jordbruk och djurhållning. 1951 var nästan 1 miljon människor sysselsatta i jordbruket. Sen har antalet minskat med drygt 80% och uppgick 2003 till 168 000 personer. Siffran dalar stadigt ner mot 100 000. Idag klarar Sverige bara att producera hälften av vår egen livsmedelsförsörjning. Vi lever i en högrisksituation där vi är helt beroende av import, energikrävande transporter och andra länders livsmedelsproduktion. Vad säger Miljöpartiet om det? För att få arbete var människorna tvungna att lämna sina hemtrakter och flytta in till städerna som bågnade av växtverk. Det var de ständiga uppbrottens tid. Det kallades strukturomvandling och urbanisering. Bakom oss lämnade vi våra nätverk, rötter och sammanhang. Föräldrar, far- och morföräldrar, mostrar, farbröder, syskon och kusiner, vänner och grannar. Allt det vi kände väl. Bakom oss lämnade vi våra gårdar och hemtrakter, vår tillhörighet och förankring. Vi emigrerade inte till ett annat land, men vi bröt upp till andra delar av Sverige, från landsbygden
till städerna. Från de hälsingska skogarnas hårda slit, dånande vemod och lycka till städernas anonymitet och trängsel. Med urbaniseringen följde ett åsiktspaket som redan på 1960-talet var globalistiskt till sin karaktär. Du ska förakta din kultur. Den är bonnig och efterbliven. Förneka din svenskhet eller yvs åtminstone inte över den. Bakom oss lämnade vi våra blodsband utan att förstå vad de betydde av identitet och trygghet. Vi lämnade det historiska sammanhang som vi var och en har vuxit organiskt ur och som har format oss till de människor vi är. Vi bytte enkla rödmålade trähus och kaffekalas med släkten i Syrenbersån mot städernas rivningsgropar där tegelkaserner och grå betonghus skulle resa sig och signalera en ny tid. En modern tid, en annan tid som bar löften om en oavbruten klättring uppåt mot framgång och välstånd. Eller åtminstone försörjning. Det skulle byggas nytt för att få plats med alla människor. Och under 1950- och 60-talen utsattes de svenska stadskärnorna för brutala, organiserade massrivningar som förstörde stadsbild och miljö för all framtid. Där det hade stått gamla, vackra hus i flera hundra år byggdes 350 varuhus eller köptempel, Epa, Domus och Åhléns. Alltså fler än antalet kommuner i Sverige som är 290 stycken. De byggdes i sovjetisk bunkerstil i betong. Det var renodlat kommersiella intressen som låg bakom skövlingen av stadskärnorna. Folk hade fått råd att konsumera och deras köpkraft skulle exploateras. Det var en tid av uppbrott från de värden som hade lagt grunden till Sverige. Till en ny era av dyrkan av en av världens mest vanskliga gudomligheter. Moderniteten, förkastandet av allt gammalt, förminskandet och förnekandet av vår historia. Budskapet var och är fortfarande. Du måste hänga med, annars är du en bakåtsträvare. Och bakåtsträvare får man inte vara. Man ska till exempel tycka att kritvita väggar är vackrare än kulturarvet av schablonmålade väggar från 1800-talet.
Min mormors och morfars generation, född kring sekelskiftet 1800-1900, var de första i min släkt som levde i den nya uppbrottseran. Båda kom från bondesläkt i Järvsös finskogar, men det var inte jorden som skulle ge dem deras levebröd. Morfar blev Hälsinglands första bilförsäljare, levde flott och stressat och dog i hjärtinfarkt bara 48 år gammal. Mormor blev affärskvinna och drev kafé och pensionat. De rörde sig aldrig längre än i cirklar mellan Järvsö, Ljusdal, Alfta och Bollnäs. De lämnade aldrig Hälsingland, mer än tillfälligt när de hämtade bilar i Stockholm. Men då kunde det hända att de åt fina middagar och drack champagne i Berns salonger. Här ska dansas Lambert Walk, det går bra på alla språk. Hej, hopp, hurra, nu går det riktigt bra. Hej! Kruska, det kan kraften ge, vitaminer har vi med. Hej, hopp, hurra, nu går det riktigt bra. Hej! Den är så lätt att tralla, den bör passa oss alla. Alla som man kan locka, magra, tjocka, dansa hela natten lång efter samma glada sång. Hej, hopp, hurra, nu var det riktigt bra. Hej! I generationen efter mormor och morfar slog omvandlingen till med full kraft. Deras barn, födda på 1920-talet, spreds över Sverige för att hitta sin försörjning. Stockholm, Eskilstuna, Borlänge. Min moster var den enda som blev kvar i Bollnäs hela livet. Hon arbetade på en revisionsbyrå och gifte sig med en stilig bondson från en av de större gårdarna i trakten. Kanske tänkte hon sig att det skulle innebära ekonomisk trygghet eftersom han var äldste sonen på gården och därmed en given arvtagare. Men så blev det inte. Gården var stor, rikt smyckad med snickarglädje och hade stora marktillgångar. Alltihop styrdes med järnhand av matriarken tant Berta som hade blivit änka tidigt. Alla hennes vuxna barn med familjer bodde på gården. Det var precis som i tv-serien Dallas. De enda som inte bodde där var morbror och moster. Morbror valde att dra sig fram på en liten bilverkstad, inte större än en kiosk. Morbror och moster hyrde dockskåps små lägenheter och bodde på nåder i andra hand. De levde ett enkelt liv och vände på vartenda öre. På somrarna bodde de i en del av lagårdsbyggnaden på gården som hade avdelats och ursprungligen inrätts som bryggstuga, den så kallade brysten, och sen gjorts till sommarbostad. Där tillbringade de sina semestrar med att hjälpa till med slotten. När tant Berta dog tog morbror inte ut sitt arv. Han och moster fick inga barn, de fick ingen son som kunde ta över gården. Kanske var det anledningen till att morbror avstod från sin plats i successionsordningen. Han fortsatte att reparera bilar och han och moster fortsatte att leva sparsamt. Det var inte fattigt,
Det var inte nöd, men sparsamt. Det var alltid de billigaste lösningarna. Det var kläder och gardiner på rea. Moster var en konstnärligt begåvad och estetiskt sinnad kvinna. I mitten av 1950-talet var hon en av de första prenumeranterna på heminredningstidningen Allt i hemmet. Där inhämtade hon modernismens ideal och försökte förverkliga dem med små medel. En av de röster som hördes högst och mest var inredningsarkitekten Lena Larsson, född 1919. Under mer än fyra decennier var hon en av makthavarna över svenska folkets smak. En modernismens profet som hördes och syntes överallt. Hon var till exempel värd i radions sommarprogram inte mindre än fem gånger. 1963, 1978, 1979, 1982 och 1984. Det fanns ingen Lena Larsson-fri zon någonstans. Hon var en av konsumtionssamhällets mest högljudda propagandister och det budskap hon predikade var förbrukningens evangelium. Köp, slit och släng. I det gamla bondesamhället hade man tagit vara på allt. Man ärvde kläder av större syskon. Man lagade, lappade, vände och stoppade. Men nu var det slut med det. Resurserna verkade vara oändliga. Moster kunde ha blivit en driven konstnär om hon hade fått uppmuntran och utbildning. Men tidsandan var inte sån på 1940-talet. Hon var ständigt konstnärligt verksam. Hon ritade, målade, sydde, vävde och snålade. Materialet fick inte kosta någonting. En bild på mormors och morfars familj säger en del om söners och döttrars status på 1920- och 30-talen. Bilden är tagen i Alfta 1931. Mormor och morfar vänder sig inåt mot och liksom inramar och beskyddar de båda sönerna. Medan de båda döttrarna, min mamma och min moster, står för sig själva en bit ifrån. Som om de inte riktigt hör till familjen. Moster och morbror hade gift sig för att moster var gravid. Med dig i mina armar en solstråle småningom bröt fram och molnen det försvann. Allt blev så underbart ljust och lätt, vi hade ju varann. Med dig i mina armar en känsla av lycka jag förnamn. För ljuv och underbar, för sagolik för att vara sann. Du tog mig i din famn och du viskade så ömt. Jag älskar dig du lilla, vill du mig ha? Ja, tack sa jag. Med dig i mina armar mitt liv fick en mening och jag fann. Min dröm var verklighet, för att vi älskade ju varann. Det blev inget lyckligt äktenskap. Barnet föddes dött. Det blev ett av alla lagom uthärdiga mellanmjölksäktenskap där åren går och man står ut med att man är främlingar för varandra för att man inte kan se något alternativ. Moster hade en plan. I hemlighet sparade hon pengar för att kunna flytta tillbaka till Järvsö och köpa sig ett litet hus ifall att morbror dog först. Det gjorde han, men då var moster så gammal och skröplig att det inte var tal om att flytta. Hon dog med sina drömmar ouppfyllda i den stad där hon hade bott hela sitt liv. Hon stod mig nära. Hon lärde mig att man ska förverkliga sina drömmar så fort man kan.
Man ska inte vänta. Moster och morbror vilar under en anspråkslös gravsten på kyrkogården i Bollnäs. När moster dog visade det sig att hon hade betalat gravavgiften för 25 år framåt. Hon ville inte vara till besvär för någon. I uppbrottens tid var det mina farföräldrar som stod stadigt med fötterna på jorden. De rörde sig aldrig ur fläcken. Och deras fläck var Bollnäs. De köpte aldrig bil. De åkte ingenstans. Farfar hade nog av att resa i jobbet, tyckte han. Om man skulle någonstans så gick man till fots. Farmor lärde sig aldrig cykla. Med smällande klackar och taktfasta steg, taram, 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 gick farmor flera gånger i veckan den långa vägen till Lindblads affär och handlade all mat som familjen behövde och bar hem den. Farfar hade vuxit upp på fattighuset. När han var 3 år gammal dog hans mor. Fadern försökte i det längsta hålla ihop den stora barnaskaran med 7 barn, samtidigt som han sköter sitt arbete som banvakt vid järnvägen. Men till slut går det inte längre. Några av barnen tas om hand av släktingar. Farfar och hans 2 år äldre bror placeras på Bollnäs fattigvårdsinrättning, som av författaren Åke Wassing har kallat Slottet i Dalen i boken med samma namn. Det var en gång ett slott. Nej, varför det? Slottet är lika verkligt idag som då. Det ligger i en dal som kallas samhällets botten. Ty den måste ju något namn ha. Slottet är uppfört i 4 våningar. Vitrappat tegel som lyser så grant i solen. Att alla som kommer den stora landsvägen förbi måste stanna och utropa. Nej, men titta, där ligger det ett slott. Där skulle jag vilja leva och dö. En del får också sin vilja fram. Det kommer dit, lever en tid och dör. Farfar ville helst inte tala om sin uppväxt på fattighuset. Han bar allting inom sig. Den som har varit fattighusjon bär på en evig skam. När han äntligen vill berätta är han 75 år gammal och har bara 1 år kvar att leva. Han är för svag för att skriva själv, så han dikterar och farmor skriver med silig handstil i ett brev till mig. Han kallar fattighuset för ålderdomshemmet. Det var så det brukade kallas, för det låter bättre än fattighuset. Jag läser ur farfars brev. Ingen hjälp fanns att få, för far hade ju så liten lön och ingen ville väl arbeta för ingenting. Så flyttade vi och min far fick arbete på godsmagasinet vid järnvägen. Min syster som var 13 år var hemma och hjälpte far ett tag medan vi var ganska små. Men tyckte väl att hon ville tjäna en egen slant. Så hon tog plats i en familj. Vi fick ett fruntimmer som skulle sköta om oss. Men det var inte så stor ordning på henne, ty ibland var hon inte nykter. Och då vet man hur det blir. Till slut såg far att det inte gick längre, så han ansökte om att jag och min bror fick komma in på fattigvården, som det hette då. Man hade inget annat val. Slutcitat. På
På fattigstugorna runt om i landet blandas olika kategorier huller och buller med varandra. Det är psykiskt sjuka, det är asociala personer, utvecklingsstörda som vid den här tiden kallas efterblivna, imbecilla eller idioter. Det är fysiskt handikappade, gamla människor och föräldralösa barn. Det enda de har gemensamt är oförmågan att ta hand om sig själva. De ligger samhället till last. Man fick ju mat och kläder och omvårdnad, fast man fick försaka mycket som de barn får som växer upp i ett riktigt hem, berättar farfar i brevet. Det var sträng disciplin. Vi vågade inte göra någonting som vi inte hade lov till. Vi hade en lärarinna som var snäll mot oss barn. När vi hade gått färdigt i skolan hade vi avslutning och kyrkoherden kom och hörde på oss och tyckte att vi var så duktiga att han bjöd oss på kaffe på Edlunds konditori. Det var en stor upplevelse för oss som inte var vana vid sådana saker. 2 dagar efter att jag hade konfirmerats, jag var då 14 år, kom en bonde och hämtade mig. Jag skulle komma till honom i Västanvik och hjälpa till på hans jordbruk med det jag kunde. Vattna och rykta hästarna och ge dem hö, hjälpa till med slotten, bärga säden, ta upp potatis på hösten och göra alla möjliga småsysslor. För det fick jag mat, logi och kläder, en kostym på sommaren och en på vintern, samt 50 öre till midsommar och 50 öre till jul. Jag var hos honom i 2 år. Sen fick jag en annan plats där jag fick betalt några kronor varje månad. Då tyckte man att man var rik. Farfar blev en duglig karl i statens tjänst. Han sorterade post ombord på norrgående SJ-tåg och avancerade så småningom till kupémästare. Så hette det och titeln står på hans gravsten. 1936 kunde han och farmor köpa ett rött hus en bit utanför stan för 9 200 kronor. Det var ett närmast ofattbart kliv uppåt för enkelt folk. Det finns varken vatten eller avlopp indraget i huset. Det är utedass att gå till även i 30 minusgrader. Vatten pumpas upp ur brunnen och bärs in i hinkar. Och värmen kommer från vedspis och kakelugnar som ständigt måste matas med ved. Men det är deras. Det finns ett kök, det finns till och med en sal och det finns en trädgård. Farmor har gröna fingrar och allt som växer tas tillvara i hushållet. 1957 har välståndet nått även farmor och farfar. Farfar drar in vatten och avlopp i huset och bygger ett badrum av en garderob på övervåningen. Äntligen slipper de gå till utedasset i bitande kyla. Han klär väggarna med plasttapeter i kanariegult och chockrosa med svarta lister, för nu är det som sagt 50-tal. Där sitter han sen och tronar, stolt som en kung över sitt verk, röker njutningsfullt cigaretter med långt trämunstycke och askar i en hög askkopp på fot bredvid toalettstolen, medan han läser Ljusnan och Tidsfördriv som stavas med F på slutet. Farmor läser Husmodern och Hemmets journal, för där finns så bra bakrecept till syjuntorna med 7 sorters kakor. Thank you.
Farmor och farfar var hederliga arbetare av den gamla stammen. De definierade sig själva som enkelt folk och såg sig inte som lika fina som grannar som hade affärsrörelse eller högre befattningar. De besatt en ödmjukhet som man inte ser så ofta idag, eller kanske ska man kalla det underdånighet. De var stolta över att ha byggt ett bra liv, men måna om att inte förhäva sig. Jantelagen verkade med full kraft. Det fanns inte pengar till studier för något av deras fem barn, men de skapade bra liv åt sig ändå. Deras arbeten gjorde att de splittrades och ströddes ut över landet, Västerås, Stockholm, Kristinehamn, Gusum, Borlänge. De blev kontorister, försäkringstjänsteman, tandtekniker, lärare. Men trots att de var utspridda över hela landet höll alla kontakt med varandra och med sina föräldrar. När någon i familjen fyllde jämnt kom alla farande för att fira och umgås, tränga ihop sig och bo tillsammans. På somrarna kom alla hem med sina familjer. Vi, alla kusiner, trängde ihop oss och sov skafötters. För oss var det lek och glädje, men jag minns farmor som evigt fastkedjad i köket, ständigt potatisskalande och diskande. Farfar drog sig stilla undan från stojet till boden, ett litet uthus på tomten där han läste Ljusnan och tog en tupplur. I sanningens namn också en och annan styrketår. Farfar dog 1974. Och 1979 orkade inte farmor sköta hus och trädgård längre. Huset som hon hade bott i 43 år såldes och farmor flyttade till lägenhet. Där liksom slocknade hon och gick bort några år senare, 80 år gammal. I min familj hamnade vi i Borlänge och i Östersund, i Sveg, i Falun. Vi flyttade 13 gånger under min uppväxt för att pappas jobb krävde det. Mina syskon och jag är utspridda över Sverige med långa geografiska avstånd. Utbildning, yrken, karriärer och äktenskap ledde oss åt skilda håll. Vi träffas inte ofta, men vi håller tät kontakt via mejl och telefon.
Syskonen blir viktigare ju äldre man blir. Relationen med dem är de långvarigaste av alla våra relationer. I det ligger en stor trygghet. Bara syskonen vet vem man är och vem man alltid har varit. Tillsammans med dem talar man sin dialekt. I dem ser man spåren av sina föräldrar. Allt det gemensamma. Tillsammans med syskonen kan man prata om en person och alla vet vem man menar. När vi talar med nyare vänner måste vi förklara vem personen är. För han eller hon är okänd för dem. Referenserna är inte gemensamma. Vi är några av de miljoner svenskar som betalar utvecklingens pris, framgångens pris, välfärdens pris. Priset för alla uppbrott, för sönderslitna släkt och familjeband, för förlorade rötter och en förlorad tillhörighet. Vi är ett alienerat folk. Vi dinglar i tunna trådar från vårt ursprung som alldeles för få av oss känner och är intresserade av. Hur många ungdomar kan idag på rak arm säga vilka deras mor- och farföräldrar är eller var? Vad de heter eller hette? När och var de föddes? Vi är motsatsen till de importerade klansamhällen som vi ser växa fram i vårt land. Ensamheten är ett av de priser vi betalar för utvecklingen. Ensamheten gör oss svaga och sårbara, både som enskilda individer och som samhälle. Ensam är inte stark. Ett splittrat, rotlöst folk är lätt att invadera och kuva, och det är det vi ser i Sverige idag. När vi betalade utvecklingens pris förstod vi inte vad det var som hände. Var det värt priset? Det finns lika många svar som det finns människor. Det är människor som min farmor och farfar och alla andra förfäder århundraden tillbaka som Vilhelm Moberg skriver om 1941, några år in i folkhemmets epok, i boken Svensk strävan. Sverige är vårt. Det är 6,25 miljoner levande svenskars land. Men det är även de dödas land, deras som byggt upp det åt oss från början och lämnat oss sitt verk att förvalta och förkovra. De döda är åtskilliga miljoner flera än vi. De har mycket att säga oss nu och vi är skyldiga att lyssna till dem. Vi lyssnar till dem genom att minnas vad de uträttat och genom att värdesätta deras strävan. De kan icke mera värja sitt verk. Det åligger oss.
Svenskarna har förvärvat sig rätten till sitt land. Sverige är vårt sedan årtusenden med odlarens och brukarens självklara rätt. Genom fädernas offer i blod, genom den särpräglade kultur som har skapats här. Vad Sverige idag är, det har döda och levande svenskar gjort det till och ingen annan. Sverige är idag vårt genom svensk strävan. De levande svenskarnas uppgift är att bevara det och förkovra det genom att fortsätta denna strävan på frihetens grund. Vilhelm Moberg ur Svensk strävan 1941. Thank you.